måste ju börja med att säga att Ingalill är inte så jävla fin i kanten direkt. För att jag såg henne på Kotorget den dagen och stod mot grillen. Rätt upp och ner på alla fyra. Och sket själv i ansiktet. Britt har så jävla mycket kondylom så då har han fått cancer i tonsillerna. Men det är inte... Vet du, vad är det vi gör? Jump over! Egentligen kan du bara köra. Stopp, Anders! Ja, precis. Då sticker in knytnäven i röven. Det känner ingenting. Nej, det känns svårt för att Ingalill känner ingenting. Jag kommer ihåg när jag låg med henne första gången. Då var jag 14 och hon då 45. Det var inga problem. Det fanns ingen lag mot det på något vis. Anders? Din kuk är så liten så jag knappt syns. Vem fan skulle känna den? Britt, hon kände ju inte ens dig när du kom ut mellan benen. Shit happens. Ägd! Britten har själv lite svamp. Ingen bedömer! Nej, jag har